Jag känner att du pressar mig till saker. Ja, men du vill ha ett engelskt fullord. Är det så? Jajamän. Ja. Jag hade ju inte jag tänkte liksom att nu ska ni hjälpa mig att välja mina sommarhästar. Det kommer bli så mysigt. Ja, men du hade ju fel hästar. Jag har heller inte bytt hemstall. Det skulle jag ju göra. Vart skulle ni säga ett bra sommarstall? Jag röstar ju på Figge. Varför har jag benlinderna kvar på hästen? Var tog ni alla vägen? Hallå? Jag hamnade utanför mitt hemstall i Figge. Jag hamnade utanför mitt Vejle. Bor du i Vejle eller du bor i Fairgrove? Vart ska jag flytta då? Jag bor i Vejle för tillfället bara för att jag springer härifrån och är fara i närheten. Ja, men det måste ju vara jättesmidigt. Ja, men alltså på ett sätt så kan du bo vart fan du vill. Med tanke på att du kan åka taxi. Ja, men det är ju så dyrt. Sur, är du sjuk? Nej. Alltså ska vi skicka män i vita rockar till dig? Nej. För du sa att du ska åka taxi. Ja. Ja. Mår du bra? Ja. Jag är lite ledsen dock för att de hade inga donuts när jag var nere och handlade. Mm. Det var inte bra. Nej, det var inte bra. Men vet du, jag tänker ju byta sen när man är klar med Farah, tänker du? Ja, men också när man vet vilket hus man tillhör. Ja, det är klart. Men jag byter också till Veldel så länge, tror jag. Då blir det mitt sommarstall nu, så länge. Medan man håller på med... Ja, smidigt. Vart är de här hästarna jag ska kika på? Vi ska åka till Fortinta. Fortinta, säger du. Fast jag åkte till Veldel nu för att jag skulle komma och titta på er. Jag kan bara vända i transporten. Ja, jag ser att du står där. Jag bara, jag har laddningsskärm. Nu! Jag vänder. Fortinta. Så. Okej. Pupido. Här är den. Här står skönheten. Den är väldigt fin. Ja. Oj, Sture, du stod på din häst. Alltså, jag vill typ också ha den, men... jag vill ha... Den fuxen är jättefin, men jag vill ha fuxen också. Fin i knoppar. Det kan jag tänka mig. Men jag har inget bra namn, Sture. Mm. Crimson Cloud. Fem. Cake Twilight. Va? Jag slumpade och så tryckte jag 5 gånger. Okej, ska jag också trycka 5 gånger? Men jag har redan tryckt en gång, vänta. Okej, ska jag trycka på slumpa 5 gånger? Ja. 1, 2, 3, 4, 5. Mouse Wind. Jag fick Sweet Dragon. Det var gulligt. Eller Ash Fire. Men Mouse Wind kan jag ju inte döpa hästen till. Nej, men då får du ju slumpa 5 gånger till. Men jag funderar på om jag funderar på en sak. Aha. Hör ni att mina hundar jagar flugor? Mm. Jag hörde någonting. De håller på att hoppa runt efter flugor. De är helt besatta. Jag funderar på om inte det här är en seabiscuit. Efter riktiga seabiscuit. Eller är det här en ocean pyre? Nej. Det är det inte. Jag tror det är en seabiscuit, hörrni. Det är det. Mm, eller hur? Jag köper den nu. Ja. Jag vill inte köpa den här egentligen, utan så har Sture tvingat mig. Bara så att ni vet. Nu hittade jag ett bra namn bara. Nu är det nästa. Satan. Och vi hittade ett namn. Det är bara att köpa. Moon Teamen, alltså Monty. Åh, det var gulligt. Ja. Nu har jag köpt. Du behöver. Ja. Nej, tysta. Kommer igen, det blir kul. Zoe, titta på den. Nu blir den ju ensam kvar. Ja. Jag ska köpa en andra. Den kan... Nej, det passar inte Monty, det är fux. Du behöver den här. Mm, jag tror också det faktiskt. Jag menar, den du sitter på nu är ju redan level 15. Du behöver en till. Ja. Ja, men du, jag håller ju på att levla kärnpesten för att vi ska kunna kämpa sen. Ja, men du behöver den här också. Okej då. Yes! Kan du inte bara lämna den här? Nej, jag vet.
Jag känner mig Jag så. åker hem nu och sen så ska jag hämta min nya häst. Det här är ju liksom en monty, du behöver den. Mm. Typiskt, jag har alltid... Jag är sämst på namn och sen så hittar jag världens bästa. Jag tror att min Seabiscuit är en liten bisse. Men vänta, har du hittat ditt sommarstall nu då? Jag flyttar till Vejled så länge. Jag tänker att det blir smidigast. Men jag Ja, kanske inte bor där hela sommaren utan jag kanske så här byter lite. Ja, men Sommarstuga typ. det gör jag också. Det kommer kännas så konstigt när jag har hela stallet fullt med hästar för jag brukar aldrig ha det. Inte jag heller. Jag har Här är typ det fullt. fem hästar, tror Usch! jag. Vart hamnar min nya häst? Där borta. Come old man! Rör på dina stela ben! Oj, nu blev han helt vild här inne. Men hallå, Zoe. Bor inte du här uppe? Men jag bor i Vejle, jag är på väg. Varför tog du taxi? För att jag råkar gå in i transporten och sen när jag ska ringa hem så vill den inte det och så orkar Men alltså han har en liten fläck över sin lilla hov. Ja. Jag vet, alltså det är så Åh, gulligt. han är så söt! Zoe, du behöver hämta din nya häst. Sture, vad ska min nya häst ha för outfit? Du måste hjälpa mig. Grön. Grön? Oj, det är svårt. Nej. Jag ska sen knoppa honom. Ja, knoppa Grön. hästar. Ska jag ha svart sadel och träns eller brun sadel och träns? Och ska jag ha hoppsadel? Ska jag ha dressyrsadel? Ska jag ha västernsadel? Ska jag vara barbacke? Ska jag ha Åh, träns med herregud. nosgrimma? Ska jag ha träns utan nosgrimma? Eller ska jag ha en bozal? Coola vösar. Så många frågor. Ja, det är viktiga frågor också. Jag känner svart sadel. I vilken Då är det ju modell? hoppsadel. Och så då blir det ju också då... Alltså du skulle ju kunna ha den svarta bozalen. Tror jag. Finns det svart? Tror du? Nej, det finns väl ingen svart? Alltså Men helt den har ju svart. svarta tyglar. Ja. Till en hoppsadel. Nej men okej då, ta ett vanligt Nej svart men! träns då. Okej, om du tjatar så. Och vad ska jag ha för... Sa du Vill grönt? du vara tävlingsbar eller vill du bara vara Det fin? spelar inte så stor roll. Då har du ju det där mörkgröna som du fick från julbockarna. Nej. Det är ett litet grönt, mörkgrönt schabrak. Det är ju typ spenatfärgat. Jag Va? tänker på spenat, stuvad spenat. Fjällets snöschabrak. Ja, det kanske heter så. Det är litet och fyrkantigt. Ja. Ja. Ja, nu har jag tagit det. Fast då kanske det är bättre med brunt sadel, för det är ju en brun kant på det schabraket. Brunt sadel. På en brun häst. Ja, fast i och för sig den är inte... vilken brun tänker du? Alltså, tänker du de rödbruna eller den som är hasselnötsbrun? Jag tänker en brun. Ja, men det finns ju den som heter kastanjebrun, den är ju väldigt orange-röd ton i. Och så finns det den Nej. som är hasselnötsbrun och så finns det en som heter valnötsbrun som är mörkare. Och sen så har jag också, no, alltså det är från druidträningen, men den är ju blått i. Nej, det blev fel. Och så har jag shabby chic-sadeln, men det är ju gamla modellen på hoppsadel. Nej, du ska ha den nya modellen. Ska jag hasselnötsbrun eller valnötsbrun? Den valnötsbruna är mörkare. Jag ska kolla i min garderob. Men jag kan Du ska annars bjuda in ha... dig så kan du få se. Ja, men nu är jag i mitt stall, så nu går Okej. inte det, vet du. Ja, det är den sadeln. Vad fan heter den? Den heter valnötsbruna. Så då För du tar har jag det tränset som valnötsbruna passar till tränset också. också. Du kan ju ta på de benlindorna som matchar schabraket om du vill ha lindor på den. Nu får du ta och lugna ner dig i 2 sekunder. Fast i och för sig, den har ju väldigt fina vita fötter. Var det hasselnötsbrun eller valnötsbrunt? Här har jag ju pekanfärgat också. Nej, du ska vara valnöt. Men tog jag det ens? Vad tog jag ens på hästen? Det här är ju hasselbruna träns. Vart är mitt valnötsbruna träns ens? Är det det? Nej. Varför har jag ens det i väskan? Jo, jag hade det på Lisa innan, det var inget. Men vart? Där är pekannöt. Var är... Är det där? Chokladfärgat? Va? Hur många olika bruna har du? Ja, du skulle bara veta hur det ser ut i min garderob.
Men alltså, jag hittar det på riktigt inte. Det där är ju svart. Varför är det svarta trensan bland de bruna trensan? Oha. Vad långsamt det gick med den där hästen. Ja, att du ska vara sån. Här i valnötsbruna tränset, var det det jag skulle ha? Vad är Ja. det? Okej. Jag tycker inte de ser ut som de har samma färg riktigt. Ja, men tränset går mer på kåpans färg. Okej, vad skulle jag ha? Skulle jag ha linder? Nej, jag funderar på om du ska strunta i dem, för han har ju fina vita fötter. Ska jag ha skydd? Nej. Varför ligger det skydd här? Alltså jag har på mig skydd, men sen så kan jag ju ta, man kan ju ta av dem om man känner Ja. ändå. Och skydd, man ser ändå liksom strumporna när man har skydd på. Ja, men jag för mig att det inte finns någonting som är så brunt. Ja, men alltså de svarta passade hyfsat bra ändå. Varför de har bruna typ lindor runt om man ska säga. Jag vet inte hur jag ska förklara det. Men jag förstår vilka du menar. De heter kolsvarta fållstövlar. Det är snygga stövlar. Men de har ju bara översatt direkt ifrån boots. Alltså det är Ja. så himla konstigt. Men ska jag strunta i skydd och linder helt så länge då? Alltså jag skulle ju rösta på att du inte ska ta det, men vill du ha det så får du ju ta det. Nej, men vi provar utan. Då är Hestis klar. Vad ska jag ha på min karaktär? Jag tog fram en t-shirt som är vit och brunrandig. Heter den söt ryttarpikétröja? Jajamän. Yes, den har jag. Oj, det är Och ju sån sen tog kaos jag med mina. faktiskt fram de byxorna som matchar schabraket, så det är ju fjällets snöbyxor. Är det inte de som har en puffstjärt? Eller? Nej, det skulle jag inte vilja säga att de har. Vart är de då? Så där mörkgröna, så jag tycker ju att de matchar ju till schabraket. Är det liksom ridbyxor? Ja. Då borde de ju vara där, men jag tycker inte jag ser dem. Eller har jag lagt dem någon annanstans? Åh, jag orkar inte. Jag vill ha större flikar med mer plats i varje flik istället. Men sen kan jag ju inte komma fram till vad du ska ha för hjälm eller skor eller handskar, så där är Men jag ju alltså, lite körd. jag måste ju ha byxorna, det vet jag ju att jag har. Men Ja. jag kan liksom inte se dem så här direkt i min garderob. Alltså jag känner att jag har typ 5 miljoner olika nyanser av brun på mig just nu. Har jag lagt dem här kanske? Nej. Det här är jättekonstigt. Sture, du får öppna när man knackar på dörren. Hallå? Men jag är utanför. Sturelicious! Vart? Jag är utanför mitt hemstall. Jaha, just det går inte här. Men varför hittar jag inte de byxorna för? Det är ju Janni som får bjuda in. Kan du, Sture, kan du skicka en bild på hur de ser ut miniatyrer i garderoben? På, du tänker byxorna? Jo, nej, men jag hittade dem, det var inget. Jag tror att jag har fel färginställning på min skärm för att det ser mycket mörkare ut än det faktiskt är. Okej, vad ska jag ha för skor och hjälm och Ja, det är ju handskar? det. Det vet jag ju inte riktigt. För jag är ju sån här människa så jag byter ju aldrig mina handskar eller skor eller hjälm. Det är så smidigt. Ja. Eller alltså visst, ja, om jag har en brun outfit så tar jag ju inte svarta skor liksom. Då tar jag några bruna. Jag kände typ att den här skulle kunna funka. Den som heter hjälm i iberisk stil. Jag tycker den passar till sadeln och tränset i alla fall. Ja, den lite mörkare. Nej, jo, för det var den jag hade först och sen så råkade jag ta på mig en annan igen. Och den var extremt ljus. Som jag inte kommer ihåg vad den heter just nu. Den här proffshjälmen. Och den är ju väldigt, väldigt ljus. Det är den jag höll på. Nej, Morland modern banhoppningshjälm. Den är väldigt brun. Ljusbrun. Cool ryttarhjälm skulle kunna punka. Funka också. Och nej, kanske.
Den vi fick från Röda snörets stig. Vad säger du, Sture? Vilken hjälm ska jag ta? Men skulle du inte ta den i iberisk stil? Kan jag ta den? Nej, ja, den så har vi... sa du inte det? Mm. Kolla den som passade bäst. Jag tror. I färgmässigt. Vad ska jag ha för skor? Jag vill finnas ett par riktigt mörka bruna skor. Tänker du ridskor eller stövlar? För de har jag inte på samma flik. Jag tänker stövlar. Stövlar, okej. Okay. Bruna. Abigail stövlar, fast de är lite röda. Nej, de är ju röda. Det finns stövlar som heter i VS-stil också, men de har ju guld på sig, så det beror på om du har guld på... Nej, det har jag inte. Nej, men grejen är att jag har ju hjälmen också, ifall jag ska störa dig med det. Ja, jag vet, men den är där uppe, så jag ser inte den. Men de här bruna terrängstövlar, de hade kunnat funka, tror jag. Vilka är det på mig? Men han har fel. Ja, jag har ju riktigt... De här varma ryttarstövlarna, de är på gränsen. Jag vet, det finns ett par stövlar som matchar sadeln nämligen. Och de heter bruna terrängstövlar. Det var ju de jag hade. Nej, det var inte alls de jag hade. Jag skojar bara. Men båda heter ju bruna... Nej, bruna ryttarstövlar och bruna terrängstövlar. Det var väl bruna terrängstövlar jag precis pratade om? Eller? Jag vet inte. Någonting gör mig förvirrad. Jag slänger de där skorna där så länge, för jag orkar inte sortera. Ska jag ha handskar? Det får du välja helt själv. Nej, men det är ju somrigt och skönt utan. Fläktar skönt mellan fingrarna när man springer. Ja, men nu får du också tänka på att det är en helt ny häst du sitter på. Ja, men den är lite drogad hos hästhandlaren där. Så här kommer ju vara lugn ett tag till. Oj, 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 oj. Det är ju så det är. När man köper dem, då är de lugna och slöa. Sen när de går upp i level när man har tränat dem, då börjar de här... Det börjar liksom avta effekten. Jaha. Sture, jag är utanför mitt stall nu. Men jag kommer till Valedali. Men jag vill gå och klippa hans man. Den ja, men jag åkte ju, ja, men åk till Figge och klipp hans man och så åk hem igen. Va? Det ska jag också göra. Men jag har ju en frisör hemma här. Jaha. Ja, men det har du. Vad har vi? Zoe, vad du är fin idag. Gud vad ni är fina. Så jag har lite mer min comfort zone stil på sin outfit. Jag gillar den här också. Jag tror inte jag har använt det här schabraket sen jag fick det. Gud vad fin den var i brun. Eller inte grönt. Ja. Men jag ska ge honom knoppar, tror jag. Jajamän. Varför vet inte jag att det finns en hårförsörjare? Jag glömde av den. Ja, men jag brukar inte vara här jätteofta liksom. Nej. Ja, men där ja. Där är den. Ska jag ge dig en knoppar eller lång man eller kort man? Knoppar. Jag satte min i knoppar för jag tyckte att den blev så mycket finare i knoppar. Vad stilig den blev. Något så fint ansikte. Ja. Åh, jättesöt. Titta vad stiliga vi är! Åh, du har ju typ likadant träls, va? Fast utan... Ja, jag kom på det. Men jag älskar den där modellen på pannbandet. Ja, så det är jättefint. Excuse you? Oj, ja. Hon har ju förfört mig. Jag stod och beundrade Zoes pannband, ju. Nej, förlåt. Det är så fint. Ja, men jag tycker det är fint att det är liksom lite neråt. Så är det bara. Men jag önskar nästan att man kunde välja liksom stil när man köper dem. Att man fick sätta ihop det lite själv. Liksom. Att man kunde köpa pannband separat. Tänk om man kunde köpa ett vanligt svart träns. Och så fick man välja typ pannbandet på. Och nosgrimman. Ja, man kunde, typ, kunde ändra det ifall man skulle matcha till typ, ja, någonting. Olika färger. Det skulle vara fräckt. Är du nöjd nu, Sture? Ja. När du har fått oss på att köpa en. Ja, jag är så nöjd. Och nu har vi en Monty här då. Ja, mm. Och jag har en Bisse. Ja. Det är så set. Men jag måste levla klart Old Man först. Jag måste också levla klart. Jag är Sture, du ger oss jobb. Jajamän. Jag har en teori, Zoe.
Sture är ju besatt av att sitta och farma nu sina blommor. Då tänker hon, om jag övertalar dem att köpa hästar, då behöver de levla dem och då kan de hålla mig i sällskap på TS medan jag farmar blommor. Jajamän. Alltså Sture! jag vill ju Ja. faktiskt farma Din blommor. sneaky lilla motherfucker! Det med Janni. Ja. Och du säger. Ja, ibland så. Men nu måste vi byta hästar då, för jag vill faktiskt farma blommor. Det Jag kommer vill också ta. farma blommor, fast jag gjorde det på min level 3-häst igår. Är du ledsen nu? Okej. Men är vi klara kanske? Ska Ja. vi ställa oss här borta så kan vi säga adjö med floden i bakgrunden. Jag kom på att jag hade inget Ja. ljud på. Tänkte säga att det lät vackert. Kom här Sture, din... Jag får ju stå lite vid sidan om här. Eller Nej, du ska vänta, vi stå kan göra så bredvid. här. Vad gör du? Springer du iväg nu? Nej, men jag ska parkera hästen här. Nu ska du stå emellan. Ja! Kom med, pumpan. Stå där och vara nöjd med dig själv. Och pumpis. Så gulligt. Ska vi säga tack för att ni Yay! tittade och akta er för Sture, hon får alla att köpa hästar. Det är Ja, hon och verkligen. Nemo alltså, och Kenny. Alltså de tre Ja. är experter på det här. Men jag är Annars. nöjd med mitt hästköp, den är fin. Ja, gud, ja, du kommer inte ångra dig. Nej, det tror jag inte. Jag har inte ångrat att jag köpte Old Man heller. Trots att han är gammal och stel. Sture vinkar för allt han är värd och pumpan är helt vild. Jag har ganska inzoomat så jag ser inte hela hans ansikte. Jag ser bara så här toppen som vinglar. Men han är jätteglad. Ja. Han gillar när folk köper nya hästar. Ja, då blir han så lycklig. Ja. Men ja, tack för att du var med beroende tänkte jag säga så. Det lät fel. Medköpare. Och Sture för att du är du. Och Ja. tack för att ni har tittat. Ja. Hej då! Hej då. Adjö.